Känns som det. Det är en väldigt bra spelare. Det där är också en bra spelare. Det där är en Griffin. Ny från Nordstan. Så dubblar de. Och Denzel George. Och då öppnar det upp sig för Luleå på andra sidan. Lite att han är tillbaka i BC Luleå. Känns som att han är hemma. Och så banar de väg för Ledarian Griffin som ju emellanåt kan bjuda på såna där spektakulära, publikfriande dunkar. 5-12 på Fryshuset och i praktiken säkrade segern där. Men Frysen vann faktiskt de övriga tre perioderna. Ja, Luleå fortsätter. Sekunder kvar. Ska vi se om de hinner. Ja, vi gör det så bra här, Rönnqvist. Det där hade de naturligtvis bestämt innan. George, jättefin passning in till Griffin. 8 sekunder nu på skottklockan när Griffin har bollen. Försöker spinna runt Gray. Gör det bra och hittar ju...